that. No, no, no. Stop! Jag vet ju inte var det där går någonstans. Nu låter det som ska bli något. Det är väl borttaget där också. Det är tre under är borttaget. Ja. Eller? Ja. Ja. Det är som vi hade igår. Я говорю, да, за слева столба, небо, не темно? Не кажется тебе темным? Ja, det är sådär liten popcorn. Jag tycker nog vi tar en så här och så tar vi en utanför. Vi har... Se, vi har bättre moln idag. Är det två? Ja, det kanske... Sven, ma è già quasi. Guarda il sole, vedi? Tra 10 secondi. Pronti? Alla beretta. Camera. Buon. Action. Du vill ta en gång till. Jag kanske inte kör en gång. Ja. Ja, jag vill filma något nytt. Ja, Sven, nu sitter vi här i studio 2. Nu ska du flytta över. Nej, vad gör du just nu? Du sitter själv här inne. Är det någonting du går igenom? Ja, nu försöker jag känna atmosfären i det här rummet. Under tiden som de andra rubbar över.
Och så då läser jag manuskriptet samtidigt och försöker fånga den här atmosfären som det ska vara här. Du kommer att göra först. Är det ett grundljus eller? Ja, det kommer jag göra. Det är det första man gör. Det så kallade ambiance kallar vi det. Det är alltså en viss... Det är ett mycket svagt överljus som hjälper så här kommer rätt exponering. I annat fall så kommer det att... det är mest för skuggorna. Och sen så börjar själva ljuset när man har grundljus. Någonting misstänkt i min skådespelarkarriär. Någonting förfärligt löjligt. Ja, lite till. Lite till. Trots att man sa att jag inte var så tokig som skådespelare. Kan du veta det? Ja, där ser du, Victor. De säger alla. De säger alla. Minns du vad en mycket intelligent person har sagt i det här sammanhanget? Konstiga människor och skådespelare. Är de överhuvudtaget människor? Är de verkligen människor? Just det, alltså. Det vill säga, förr var det precis som du säger, men sen gossen kom till världen så blev allt förändrat. Inte med en gång, undan för undan, i takt med att han växte upp. Jag är väldigt bunden till dem, rent av för mycket är jag rädd. Och det finns någonting i det här som grämer mig. Jag förberedde mig för ett liv, skulle säga ett högre liv. Jag läste filosofi, religionshistoria, estetik. Och så slutar de med att jag satt på med bojor. Ja, alldeles normalt. Sen har det väldigt mycket utkik. Men det får vi ta från gång till gång. Det måste vi se repetitioner på. Det är liksom ingenting man kan göra. Man kan inte börja belysa fonderna utan vidare. Utan det måste ju ha en riktig repetition. Men det tänkte om vid 11-tiden? Ja, 11-tiden, ja. Och nu säger jag att jag gör grundljuset innan. Det är en viss form av förberedelse. Men sen vill man ju helst se en repetition med skådespelarna. För i alla fall gör man ju arbetet dubbelt. Och har man en gång börjat ljussätta innan, då drar man sig väldigt för att börja om från början, precis som det var. Men det ska man ju göra. Men det går inte bara att göra en ljussättning och sedan försöka bättra på den. För då är man ute på hal is. Det är lika bra att släcka av allting. Om sceneriet förändras. Och så får man börja om från början. Är den fullt kvinnor? Ja, så får vi sätta upp ett litet för den här appen. Ja, arbetsgången vid studioinspelningar är det att Sven och Andrei, de går igenom ett grovt sceneri och så man får reda på vad som ska ske överhuvudtaget i rummet och något sånär ett rörelseschema. Och utifrån det så ger Sven sina direktiv och sen delar vi då elektriker upp oss och tar varsin bit och där man då kan jobba individuellt, annars är det mycket som är så pass tungt som man måste vara två man kanske. Är den fullt spridad? Ja. Och det är ingen mer som träffar där. Det verkar som träffa två lampor. Träffar inte den där också, för den ska inte göra. Enkelheten med ljussättningar, det är ju att man strävar efter att använda så få ljuskällor som möjligt. För ju fler ljuskällor, ju fler skuggor. Och här vid i stora rummet här så har vi använt 10 utanför varje fönster. Och de använder vi både vid dag och vid natt. Man ändrar riktning lite på dem, filtrerar om dem,
för respektive natt och dag då. Och det som skiljer, den största skillnaden är då lättningsljuset interiört som mellan dag och natt. Det är där skillnaden ligger. Så slutade med att jag satte bojor på mig. Ja, helt frivilligt för övrigt. Och samtidigt så är jag lycklig. Ja, idag till exempel. Jaha, vad var det som hände idag då? Här har jag fått telegram till mina vänner. Och de har undertecknat det på skämt med Rickardinerna och Idiotisterna. Gamla vänner från teatern, vi spelade Shakespeare och Dostojevskij tillsammans. Du är inte så tekniskt intresserad, alltså inom situationstecken sådär, utan du verkar mer intresserad av ja, då till exempel ljuset och ställningen och kontakten med regissören. Jag har ju ett himla jobb att försöka dölja hur tekniskt oskicklig jag är, alltså. Lasse börjar skaka på huvudet åt mig snart. Men det får man ju ta. Jag tänkte varje gång så tänkte jag, nu ska jag lära mig det här. Men tänkte jag, det fungerar ju inte. Om man sätter upp ett annat mål alltså. Ja, jo, men så har du ju då... Och omger sig med en medhjälpare som kan sina jobb, då är det ju inte så svårt egentligen. Att det kan jag ha tvitt ut. Vill du belysa det? Nej, det är så här att för att se den här effekten från solen så syns det ju mera om en vit är belyst. Aha, тогда ты хотел, чтобы свет погас не там, а здесь, да? Så där, då vill du att ljuset slocknar här och inte där. Med ställe i när det är så svårt att se att det mörknar. Så det här ljuset är viktigt, det ska jag ha. Det här ska jag riktigt. Men jag kan också tänka mig att det kommer ett solljus på den här som går ner. Jag måste finna saker att belysa för att se att det blir mörkt. Och sen ska jag убрать, чтобы... А стол? Нет, будет? Да, да, си-си. Давай, пожалуйста. Jag vet, titta här ska jag se. När jag tänder de där två för att lägga upp alltihopa, då försvinner den där solen. Ja, lite. Ska vi ta och sätta en HMI där och sätta i ett filter? Mm. Va? För 20 finns inte. Nej. Det är lite för starkt, det är höger. Höger fönstret. Jag kommer mer och mer fram till att även om man sett en film för att det är viktigt naturligtvis att den är tekniskt perfekt, men framförallt att han har en känsla för manuskriptet och kan översätta det i fotografisk form till film. Nej, fortfarande. Ja, men hur faller det? Kan du lyfta det lite grann? Jaha, ja just det. Nu vill du göra det en gång till. Vem var det? Kom från sidan, ena sidan och ta bort det där ljuset. Ja. Ja. Det är tänkbart. Om man nu gör samma sak på nästa tia där. Mm. Samtidigt, då är det bra. Mm. Mer kan vi nog inte göra. Och släcka ner. Va? Då är inte jag i dörren. Ja, just det. Jag vet inte, kan ni ta den alltså också? Men sen är det tycker jag blir mer och mer så att man måste... Det är relationen till människorna som jag tycker är det så viktigaste. Det beror på hur man säger saker och i hur man känner för det så att man kan få genom sin vilja på det sättet genom att visa sitt intresse och diskutera fram saker. Men det är först på senare tid när jag liksom har lärt mig det.
utvecklingen på Ljus från 60-talet, har du sett någon förändring? Ja, visst. Det är förändringar. Då var man ju mest på plats och jobbade. Och sen tog man den tekniken in i studion också. Man jobbade med små lampor, rendeds och ofta direkt med spann bara. Och sen blev det mjukljus då när filmen blev lite känsligare och man fick snabba gluggar. Och så nu har det förändrats igen. Man går tillbaka till de här tunga studiolamporna. Varför man använder en stor lampa, det är för att slippa hålla på och skarva i med små lampor. Och då har man en ljuskälla och den är lättare att styra än man har kanske 15 för att få upp samma nivå. Fördelarna med att jobba med såna här stora lampor, det innebär ju att man får betydligt större spelytor och man får ett naturalistiskt ljus in genom fönstren och man behöver inte spä på så mycket uppifrån, skarva i det här fönsterljuset, utan man har bara ett fyllnadsljus inne i rummen som ligger rakt uppifrån taket i princip då, ett mjukt ljus. Jo, du vet, om vi får mer tak här så den där stora är ju för både det rummet och det här rummet. Men då kan ju inte vi, då har vi inget ljus här. Det här är ju väldigt svårt utan ljus då. Överljusen. Vi börjar med att ta bort tvåan där. Det gäller ju där inne också. Sen så, va? Det gäller ju där inne också. Där är lätt att belysa. Där behöver jag inte använda mig av överljuset. Är du med att ditt statistbart... För det, titta här. Du kan hissa upp den där. Så slår ner så. Och vi kan ha gott om plats här. Så. Här har vi tillräckligt. Det där inne, när kameran ska gå 48 rutor, så blir det svårt. Så att de börjar nu. Det taket ska in nu alltså. Ja, just det. Så att de här kan vi ju släcka. Ja, den har de på med. Det är bara den där de behöver. Det är bara en som hänger. Det är bara den där tvåan där. För vi kan nämligen inte lägga in taket i det andra rummet. Utan det får... När man ska lägga upp taket så måste man antagligen... Jaha. Ja, det är bara att hissa upp dem där när de gör det. Vill ni ställa er som ni var förut? Vänta lite! Vänta! Han är den enda som jag vet. Jag använder överljus så där markant. Många gånger använder man ju överljus då när det inte finns något annat sätt att komma åt med. Men han kan göra det ändå, va? För att han är allergisk mot skuggor. Och sätter man då ett lättningsljus uppifrån, då får man ju ner skuggorna på golvet. Och han jobbar ju väldigt mycket med motstånd, med vridmotstånd på lamporna. Va? Så man går upp och går ner med ljus. Vilket jag tycker många andra fotografer är väldigt rädda för. Det kommer att se kön i dnjurningssveten. Så det är dagsljuset här i rummet. Ja, och sen kommer bara solen. Och sen kommer solen kommer ut sen, du vet. Jag vet att jag liksom försvårar livet för dig. Men det är... Hasse kommer slag. Alltså där är det. Jo, när vi har kommit tillbaka hit, vi går upp så att det är dag när vi är där borta. Men utan sol, alltså du har en svart grej för det, va? Och han måste ha, vad heter det, ett tecken när vi har kommit till det här läget. Och samtidigt ska du ha en 20 grader kvar på det där som kan, när solen går upp så går det där uppe också. Etta långt där borta, förstår du? Lite högt upp. Och det är bara för det här ögonblicket.
och då kan hon få det ljuset. Okay. Och sen så när vi börjar åka så går det ner. Och du kan göra så många upp- och nedtoningar. Göran? Allan? Nu går det strax över. Arbetar ganska noggrant utan att göra mycket väsen av sig. Han domderar ju ingenting utan det löper ganska smärtfritt sådär. Och han ser saker och ting under repetitioner då. Kan han bara med något ord säga någonting så rättar man till det och sådär. Det behöver inte bli att man ska bryta för att ändra på vissa saker och så. Per te serve anche queste per la luce. Anche in quadro, quadro. Cartina ti hanno già da sveta. Du måste hänga tavlan så ljuset också. Ja, ja, ja. Just det. Det var inte på spavet. Men jag ska börja från början. Vad är det på vis, Cartina? Det är bra om vi är i parton. Ja, ni kan göra det så kan jag. Här kommer en stor... Eller vård. Ja, just det. Då kanske vi får... Varför är höjden? Ja, just det. Då får vi sänka den igen. Men den här sätter vi fast nu, va? Mm. Ska den vara även när den står här nu? Jo, vi kan... Vänta, står var kvar med den då. Så. Så kan vi ha det ljuset bara när han är där nere. Vad hände med tavlan här, Kiki? Alltså. Hur mycket är det vi har? Är det 4 stycken vi har här för mig? Lasse. Nej, full. Det är bara 4. Här ska vi ta in Lasse. En skärm som går i här. Som tar bort det ljuset. Så här. Som bara träffar hans sida. Det kan vara... Men det ska bara träffa... När han står upp. Mm. Får inte träffa när det är... När han sitter. Mm. För då är det det andra ljuset. Kan jag nästan stänga dörren? Eller en tvåa eller något sånt där. En femma kanske lika bra. Den här, ta den. Ska här, det är inte bra.
det här måste vi titta upp. Ja, det kan dröja. Kenta, det här ljuset här uppe ska bara träffa när han är... Nu höjer vi det. Bara här så. Inte så att det kommer på... Eller vad heter det? Det är många som står förundrade eller imponeras av att du mäter så pass lite. Att du, ja. Det är speciellt att på interiör. Ja. Så att du arbetar så mycket för ögat. Det är ju väldigt bra det där att göra det på känsla. Ja. Därför att blir man så teknisk som man håller på bara att meter kontrastet mellan högdagrarna och skuggorna. Då fastnar man gärna i en formkommande belägenhet där man blir så teknisk att det blir likadant rakt igenom. Och då blir ju film efter film likadant. Och jag tycker det viktigaste faktiskt, en av de viktiga sakerna för en filmfotograf, det är ju att kunna förändra sin stil från film till film. Det är väldigt svårt alltså. Vad gjorde du på? Jag bytte. Nej, pappa, det är synd att i förgrunden är ingenting förändras. Det är både det lampa, pappa. Blicken av lampan. Och till exempel man kunde göra något med lampan när de med blickarna skulle försvinna. På lampan. Ja, du menar de här. Vi vet ju dina cykleder. De här. Jo, precis. Det kan vi ta bort. Det må vi brat. Det kan vi ta bort. Det är säkert principiellt. Se. Störkel, det. Ja, det ska vi bara skärma bort. Ja. Se. Dra ner den där igen får vi se. Ja, det är den där egentligen. Är den nere nu? Nej, det är för shit, det är sån här, Sven. Det är kanske alla lamporna, Sven. Nej, det är den. Sätt på något svart här, vi ska ta bort det där. Vänta, pardon. Jag kanske gör det här. Se om han vill prova med gardinen. Det tar vi bort det här. Så. Det var så grejt. Ich då? Det är här. Ta bort den blonda västen, hon blir alldeles fel ljus. Vänta. Ja, hon blir alldeles svart. Kristina har ställt. Du vet det, om vi ska ha allting svart, då kan vi bara dra ner på motståndet. I alla fall. Nej, det är inte bara de där. Nej, det blir allting här. Det spelar ingen roll, vi struntar. Det är allt det här. Det är bara två personer också. Va? Det är också svartvitt och skit här. Ja. Nej. Okej. Nu måste vi koncentrera oss här uppe. Nu måste vi börja tänka på tavlan. Vi drar upp ljuset. Nu måste vi göra kartin. Давай. Сейчас мы еще должны картину. Так, Элла, сделай, пожалуйста, техническую репетицию, чтобы я все время картину куда повесил. Vänta med det där. Vi får hitta på något annat. Говоря, иди туда, бери картину, прибивайте ее. Tavla, no. Då drar upp ljuset på väggen. Aha. Den ligger kvar alltså. Nu ska vi. Ojas, terrible. Ja, det är hemskt. Sven. Med tavlan där. Ja. Det är fruktansvärt. Alltså inte på середине. Är det inte på середине eller kartinen? Kartinen. Om det inte är mitten tavlan. Ja, just det. Kuda ju. Направо. På höger vill ni flytta den till. Ещё. Mera. Ещё. Mera. Topp. Brutissimo. Det är egentligen bara bra utan den. Лучше всего без ее.
Без нее нельзя, она нам нужна просто как... Как деталь очень существенная. Gång på gång faller man ner i de här fallgroparna när man börjar bli lite trött och säger nej, nu så vill jag bli av med det här, nu bara, nu gör jag en konventionell ljussättning. Men så blir man lite sur på sig själv och tänker att nej, så här får det inte gå till. Du måste lägga manken till. Och då försöker man bättra på de där ljussättningen. Mm. Men då är det man ska göra istället det är att släcka av och börja om från början igen. Men det är svårt i den här tiden som är så pressad. Man ska hinna med så mycket varenda dag. Så man ställs ständigt i den här svårigheten att hinna med vissa saker. Varje dag enligt schema och samtidigt vara så artistisk som möjligt och känslig som möjligt. Det är en nära balansgång hela tiden. Men det är den där balansgången som är rolig. Herre, hjälp mig. Jag ska göra allt vad jag har lovat dig. Кстати, знаешь, где начало картины? Ты знаешь? Вету, вету, Бориан. А, ясно, но это не так сложно. Нет, я выяснил, знаешь, где начало фильма? Нет, мы говорим о всем фильме, где мы начнем. Мы с тобой до сих пор не знали, где начало картины. Алсо, опни сцену по фильме. Да. Это где они сажают дерево. Где они плантируют трэды. Да, да. Это будет Бориан. Эти уже кончаются. С мальчиком, да. Och det slutar med samma sak. Med trädet. Det börjar med trädet. Det här sättet du jobbar på som vi gör nu innebär ju att man sätter upp lampor och man får flytta lampor och man får göra om väldigt mycket i och med att Andrei håller ju på att skapa det eftersom va, så att det han börjar med det är något helt annat på slut. Inte helt annat, men det har ändrats enormt mycket va, på man har bott en timme och repeterat sceneri. Mm. Då har man fått flyttat runt lamporna en bra sväng innan det är klart. Jag ska tänka. Och som det är nu så ligger vi väl ofta... Är man klara när repetitionerna är klara? Man ljussätter ju parallellt som repetitionerna pågår. Det kan ibland vara kanske en halvtimme eller sånt, en timme om det är stora grejer. Och ändra om alltså. Men normalt så försöker man väl sträva att när repetitionerna är klara så ska man nästan vara... Finns det grundljussatta så att man kan gå och peta in och... Но будет офрит, например, если офрит будет. Но офрит плохо. Да, это офрит.
Jag tycker att det inte är så dåligt. А мне кажется, что не так уж и плохо. Det är bättre än allting annat vi har talat om. Это лучше всего. Это называется итальянским названием. Men ska vi inte ta sacrificio? То, чтобы работать такой латинский акцент. Нормально сет. På en dag när man filmar så kanske man har en fyra stora ombubbningar, tre eller fyra stora ombubbningar. Här är ju varje bild en stor ombubbning. Det låter mer, det har en mer religiös klang. Ja, det är ytterst sällan som man får vara med om såna här inspelningar. Där det ges tid för ljussättningar. Men här har vi hela tiden varit tvungna att jobba naturalistiskt. Fönsterljuset in och man har sett väggar, tak. Och de här, det är ju en utmaning att till slut se att det sitter där. Vad är det? Förlåt om jag väckte dig. Du sov visst. Vad är det? Varför kommer du hit? Det finns fortfarande en sista chans. En chans? Vad för slags chans? En chans. Ett hopp. Vad för slags hopp? Vad är det med dig? Det är ingenting med mig. Men Maria kan. Maria. Maria? Vilken Maria? Vad är det hon kan? Du måste gå till henne och övertala henne, förstår du? Vart ska jag gå? Vem ska jag övertala? Kom in, du behöver en konjak. Jag har tagit en och det känns bättre. Ja, problemen för oss elektriker på exteriörinspelningar, det är ju, och som det har varit här på Gotland, det är ju då solen och vind. Och det kombinerat, maska solen med stora segel, det blir ju även vinden som tar dem. Vi börjar bli klara för en repetition här nere. Tystnad repetition. Action.
Vad är det? Förlåt att jag väckte dig. Du sovis. Men vad är det? Vad är det som har hänt? Kan du stoppa dig bara och stanna precis så? Ska jag bara visa? Stopp ett tag. Så går vi igenom så att vi är överens. Så här tycker jag det är. Vi stoppar varenda gång så att vi är överens. Det tycker jag är så nära. Nej, sitt inte normalt. Sitt inte normalt. Du. Normalt. Jag tycker det är fint när nästan ansiktena går ihop sådär som du. Vad för slags chans? Kom in och ta ett glas konjak. Jag drack ett nyss, jag mår bättre nu. Begränsat i tid. Det är ju hela tiden skymningen och den är ju bara 20 minuter. Kvart 20. Sitter du sen då? Man skulle kunna köra in en... Kommer du stå sen då? Oj, jag har instart. Det blir en otrolig stress just det momentet då. Det gäller att man har förberett det mesta. Det är också någonting man kan hålla på med då innan det är dags, va? Flera timmar att förbereda sig att det fungerar när det verkligen är dags. Annars förstör man ju hela den dagens program om det inte fungerar. Hur stark? Bordslampan! Vad sa du? Bordslampan, dämpa den i. Sista tagning! Vänta. Okej, klar. Action! Once more immediately. Okay, klar igen. Just a minute. Det spelar ingen roll. But I need more wine in the bottle. Okay. Tack så mycket. Tystnadstagning. Kamera. Four. Action. Nu. Filipan. Filipa, vad är det? No. Tack. Kom med den. Nej. Kom in, kläderna, och så tar vi den en gång till. Ja, det är det. Kom här, Marka. Finns du Sven? Filippa, du ska gå fortare över. Du får inte tröja där mitt. Det här. Kom in, så över och se. Klart för dagen igen. Åh, den var fräck. Tystnad, tagning. Jag återkommer. Kamera. Kort. Knapp. Action. Nu. Filippa. Det är inte så bra.
Är vi nöjda? Ja, för en del. Qual era? Prima? Buono. Prima buono? Just a moment. Put on the coat. Questo è un altro diafragma, come dice. Questo non è... Non è fatto. Solo inizio. Questo? Sì. Sì, quello è buono. È buona? Ok. Sven, du är nöjd? Ja. Ja. Okej, okay, tack. Då ringer vi på Sven. Va? Jag ringer på färg. Ja. Med olika exponier. Tack. Tack för idag. Tack för idag. Den här riktigt planen står ju. Det är väl så att man genom åren har blivit mer och mer ödmjuk inför sitt jobb. Vilka så ödmjuk till andra människor. Det är synd att det ska ta så lång tid.